Den här veckans experiment handlar om osynliga färger och om hur det kan vara svårt att se Gud mitt i vardagen. Så det som jag har gjort är att jag har använt en sån här överstrykningspenna och så har jag målat ett hjärta på ett vanligt hushållspapper. Sen har jag vikt det och vikt över och då syns inte det här hjärtat så tydligt. Pappret ser nästan vitt ut i solljuset. Men om jag lägger det här i vatten, då syns hjärtat mycket, mycket tydligare. Det växer liksom fram och vi ser färgerna bättre. Ibland så kan det vara svårt att se Gud mitt i livet. Det kan kännas som att han gömmer sig eller som att det är svårt att se de där färgerna för att det är så mycket annat som känns tydligare, som orättvisor eller stress eller någonting annat. Men Gud vill hjälpa oss att visa hans färger. Och det är någonting som vi kan be honom om hjälp om. Att vi ska få hjälp att kunna hitta honom i vardagen och få känna det stödet som han ger. Vi behöver lita på att Gud gör alla de här underbara sakerna runt omkring oss, även om vi inte kan se dem. Och i Gamla testamentet, i Bibeln, så berättas det om en man som hette Abraham. Abraham var väldigt, väldigt gammal, men han var så ledsen för att han och hans fru aldrig hade kunnat få några barn. Men en kväll så visar Gud honom stjärnhimlen och så säger han att jag lovar dig att dina barn och barnbarn och barnbarnsbarnsbarnsbarn, de kommer bli lika många som stjärnorna på himlen. Det dröjde ganska många år innan Abraham sen fick sin första son tillsammans med sin fru. Och då var han 100 år gammal. Det här kan ju kännas helt omöjligt att få barn när man är så gammal. Men när Gud var med i bilden så gick det. Gud gjorde det möjligt. Abraham valde att lita på Gud. Gud sa att han inte längre skulle heta Abraham utan Abraham. Ett namn som betyder just far till många. Och det här var innan han ens hade fått några barn. Precis som Abraham litade på Gud så behöver vi också göra det. Våga lita på att löftena kommer och att vi är sedda och älskade. I Bibeln så lovar Gud oss att vi är älskade. Han lovar oss att vi aldrig är ensamma och att han vill hjälpa och stötta oss genom allt som vi går igenom. Och det behöver vi våga lita på, precis som Abraham, även när det inte känns. Vi avslutar den här andakten med att be tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att vi är så älskade. Jag tackar dig för att vi får leta efter dina färger där vi går fram. Tack för att du vill visa oss allt fantastiskt som du gör runt omkring oss. Och jag ber om din hjälp att vi ska kunna se dig lättare. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Gud förbliver Fader vår. Amen.